Ja, sin kväll. Ja. Det är härligt. Ja, det är det. Hur känns det nu då? När vi var vid fyra. Det känns knepigt på ett sätt. Känns det konstigt? Ja, så det är jättekul att någon ska åka hem liksom. Mm. Jo, det är sant. Det var kämpigt ju. Men vad fan, så är det ju. Det känns bra i alla fall. Det gör det. Känns jättebra. Tycker du det? Jag tycker. Det är svårt att beskriva vad man känner. Alltså, jag skulle nog kanske säga att jag är förälskad i Johan, men samtidigt känner jag att det är ändå så osäkert när man är här. Jag vågar inte släppa loss helt. Ni fixar och ordnar för mig. Ja, vi gör ju det. Mm. Hur ska du klara det sen? Hur fan ska jag klara mig sen? Det blir ju värre med det, nu blir en tjej mindre varenda gång. Precis. Jag får jobba lite mer. Ja. Men förhoppningsvis blir det nog kvar. Klart det blir. Tror du det? Ja. Är det någon som står ut för mig? Ja, det gör jag. Du gör det? Jag gör det. Det är det tror jag. Ja. Det är ju en viss spänning i luften när vi är nära varandra som vi inte kan rå för, utan nedar hela tiden. Kan inte hjälpa det. En härlig, varm spänning. Jättehäftig är den. Svårt att hålla sig ifrån varandra faktiskt. Det är lite jobbigt att köksfönstret där borta. Ja, det är det faktiskt. Där står man två nyfikna flickor där och tittar på oss. Skriv alltid mer avskild plats, Johan. Oh, fan alltså. Du är jättefin verkligen. Det är din. Tror du seriöst? Jag vet inte, jag är lite nervös nu. Nu måste vi gå härifrån. Det är jobbigt. Jag hade lite rädd i ansiktet, känner jag. Det är bra. Det får du lov att vara. Åh, men gud, nu måste du seriöst gå härifrån.